Alltså, är det här spa-avdelningen eller? Ska jag bo där? Så, nu har vi landat här i Hälsingland. Jättekul, jättefin. Gunilla är lite arg över att hon får sova där ute i, på dasset. Men ja, jag hoppas att hon mår bättre imorgon. Hoppas att hon sover gott. Skål! Hoppas att natten går fort. Åh! Aj, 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 aj! Åh, min rygg! Åh! Aj, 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 aj! Åh!